kan ge ett försök. Sen, det är ju bara en minut, så det är ju om ni vill göra det om det, så är det bara att göra det. Så det är... Ja. Vi har ju pratat om lite olika utmaningar. Dels att det kan vara svårt att komma in i rektorsgruppen med idéer. Och då kanske det är utifrån IT-pedagog, processledarroll. Att man kan ha en otydlig roll. Svårt att få kläm på ens uppdrag och uppdragsbeskrivning. Samt att det finns ett behov av en delakultur på alla nivåer. Hela styrkedjan i förvaltningen. Beroende på ens uppdrag kan det också vara svårt att få gehör från förvaltningsledning och politiker. Att de kanske är fjärran det man jobbar med. Jag kommer dela kulturen igen, som alla har pratat om. Så antagligen är det någonting viktigt för oss då. Jag pratade om där jag verkar, så är det ju min upplevelse att hög innovationskraft, men då är det ju väldigt långt ner ute i klassrummen. Men det är också väldigt sårbart då, för hur når det arbetet till exempel toppen på den här styrkedjan då? Då går vi vidare, nu har gått 1,5 minut. Ja, men vi måste bara säga, vi har ju också problem. Vad händer om någon av de här delarna försvinner? Alltså nyckelpersoner. Hur får vi innovationen att fortsätta en hållbar utveckling kring det? Och då går vi raskt vidare. Då pratar vi just om att vi behöver kommunikation i uppåt och nedåt i hela styrkedjan. En poäng kan ju vara att faktiskt koppla budget på de här typen av figurer. Och tydliga mål ska vi väl också säga. Ja. Också. Då är vi inne på lösningen plötsligt. Ja. Alla pratade ju om ökad grad av transparens och just att man skulle kunna märka upp materialet eller sina slutsatser eller metoder, verktyg, metodik med en licens som faktiskt går att sprida så att lärare på golvet lätt kan ta till sig av detta och dela vidare. Samt att vi måste definiera mål, alltså, och även då i denna definition, alltså även titta på liksom vilka verktyg, vilka kanaler kan vi skapa för att just även bygga den här kultur och den här kulturförändringen som faktiskt måste komma till. Då. Och då är det viktigt att de här målen, att de kommuniceras på alla nivåer så att de känns angelägna för alla, att alla accepterar dem också. Och så ska de gärna vara få. Klart. Jättebra.